igång. Halmstad för gästerna. Spelar i blått och hemmalaget Elfsborg från vänster till höger i bild. Klacken från Beidou blir helt fel och här kan Ahlstrand kontra för Halmstad. Ja, 4-4 där. Kliver förbi Söderberg. Ska han avsluta själv också? Nej. Alexander Johansson istället. Som skjuter där och det är bra räddning och det tur i mål. Halmstad leder. Granat 1-0. En omställning som Halmstad får ett 4-4 läge. Det är Ahlstrand som driver in med sin vänsterfot. Epic kliver den. Har respekt för också över till Alexander Johansson som har varit bra när han har fått bollen i den här första anläggen. Avslutet smart mot den bortre delen av målet. Så granat på returen och Valdemarsson kan inte hålla den där. En bra utförd kontring men ett slarvigt Elfsborg som tappar boll på mittplan. Beidou får inte tappa den på det här viset och blir straffade direkt. Kan störa Halmstad att de kan flytta på dem och hitta instick, hitta inlägg. En stor prövning för dem, det kommer inte bli lätt där. Beidou, han får tillbaka den. Här kommer första målet för Beidou. Jajamensan, 1-1. Thelin får en smakstart. Ja, här kan det bli mer då. För här kommer Gudjonsson. Och här kommer returen Söderberg. Och 2-1 för Halmstad. Har vi sett. Ondrejka får passningen från Johan Larsson. Ja, han får den faktiskt i Beidou till sist ändå. Och han klackar den! Här är Ockel som är 3-1! Men någonstans får han det till Beidou. Så den där passningen då som kommer där är otroligt vackert. Och så avslutet då i det bortre hörnet. Hur kyligt som helst från... Studsar rätt för dem här också. Ja, där. Nej men absolut, lite flyt sådär. Men det där är vackert. Och så bortre hörnet från Nockels. Inga problem att sätta dit den där. Från vår. Så kommer här igen från Hult den här gången. Och nu kommer de dricka fram. Ska han göra 4-1 här? Jajamensan! Larsson i hörnan, Holmén, och här kommer femman, ja, för Ondrejka! Oj, Kassem, Saneli, Römer! 6-1, har ni sett? Hade kontroll och Elfsborg var inte speciellt bra efter det. Det är en total överkörning snarare att man sällan man har sett en sån här överkörning. Alltså det kunde faktiskt varit 10-1 det här. Så pass mycket har man skapat för att ta ut de här målen att det kunde varit ytterligare ett gäng mål. Och de har gjort det på många olika sätt. Fick upp bolltempo.